Ja, tack. Det är underbart. Vad satt du och tänkte på under matchen? Att det här är en Mikael Ymer-match. Han ligger under matchbollar och jag säger han vänder det här. Jag har sett det så många gånger förut. Han går upp och ner, men till slut så tar han hem. Nej, det är vilken spelare. Ja, det är ju helt sjukt att vi har tagit oss tillbaka till högsta divisionen igen. Efter en del år i de lägre divisionerna. Vi har vunnit, vad är det, 8 av 9 matcher nu. Det är ju helt sjukt. Vilket lag alltså. Stort grattis. Ja, tack.